Framför mål! Varsin sida, Emil! Framför mål, Emil! Och så vaktar du på dig sen. Han kanske ska vinna. Inte brottas för målet. Nej. Skit i målvakten, Emil! Bara stå! Stå bara, Emil! Ja, vi hör den. Vi hör den, vi hör den. Vi ska trycka dem på mark. Kom, kom. Kötta in där, kör tyst. Kom igen, hem.